Bull shark. That's a motherfucker. Det här att jämföra saker hela tiden. Jag kan tänka mig att det är så att killar, de har ju bevisligen någonting som är mätbart med sig hela livet, so to speak. Så att det finns ju redan där en grund liksom. Och det är som att de alltid ska hålla på och jämföra och alltid, ja, vara värre. Vi hade en day off när vi gjorde Brasilien nu i våras. Och då var vattnet liksom 30 grader varmt. Och man bara, ah. Och jag drog iväg, simma ut så. Tuter och folk stod och viftade. Jag tänkte, vad fan, så jag simmade in i en sån. Nej, du kan inte simma här i detta vattnet längre. Ja, varför det? På det året hade de haft 68 hajattacker. Och det är bull shark, den går ju hela vägen in på halvmeters vatten, va? Jag har fiskat en gång i Nya Zeeland. Då stod jag i vattnet så här, upp till midjan så här med fiskespö, fiska för laxar. Tre laxar på en gång, boom! Kasta, stod med bara shorts och sandshoes på tennisdojor bara. Stod i badbrallor och fiskade så här. Och sen jag gör så här. Så kommer en haj. Där du sitter ingen. Jag kunde peta på dem min grej. Vad stor då? Motherfucker. Vi fiskar varje onsdag i LA, nere i Redondo Beach. Jag har 40 blåhajar runt botten så här. Så du måste komma ner under dem. Men kommer du under dem och så ner på djupet, då får du Mako. Det är god. Och jävlar alltså. Och du, då får du sitta spänd, va? Du ser bara fiska med varje, vet du. Och så bara det drar iväg. Och sen får du jobba. Du kan fiska haj från Santa Monica Pier. Du får vithaj där. Mako shark är vithajsfamilj, fast den är väldigt god att äta. Det är den som du äter. Ja, den är skitgod. Innan du tar upp den på båten så måste den döda. Han har 45-are här bara. Klassiskt amerikanskt. Så du vet, det finns inte halva skallen är borta när du tar upp den på båten, va? Ja. Jag fick en gädda på 14,5 kilo då. Det var en motherfucker. Ja, det var fin. Vad fiskar du?